Yo, alla bitches. Hur fan är det löjligt? Nu blir det en liten musikvideo här, ja. Som... Kan för gud och inte ha pengar redan. Tumma upp och skriv en kommentar där nere. Så vi kör igång. Ha det gött.
dö för fan då. Att du låten var slut där nu så att eftersom att videon inte blir så jävla långa, det är för att det tar så jävla, annars jävla lång tid. Så jag ska måste upp till klockan 6 i morgon bitti eller 5 eller fan, ja 6 i morgon bitti måste jag upp. 6 i morgon bitti måste jag upp och det där, ja, skit. Så ha det så bra, hejdå. Jag glömmer inte att gilla videon och prenumerera, så skriv en kommentar. Hej då!